Vårt företag bildades 1933 av tre bröder som kom ner från Kalmartrakten. 1967 så tog min far över företaget efter de här bröderna. Och sedan har jag och min bror då efterhand tagit över driften här. Här i Värnamo så är vi 30 anställda ihop tillsammans med mig och min bror då. Och vi jobbar mycket mot inredningsindustrin, butiksinredning och även hemmiljö. Framtiden ser bra ut som jag ser det. Vi har gott om jobb, vi har haft bra hela året och vår tanke är väl att fortsätta utveckla. Vi har gjort det ända sedan vi startade, jag och min bror Reine. Sen är vi väldigt noga med att vi försöker liksom verkligen följa upp så vi inte bara startar något nytt utan vi vill verkligen se till att det blir bra och att vi gör fina grejer. Liksom.